Salming Sniper Oval Fusion. Ett lätt kompositskaft, E27 Flex och Salmings unika greppteknologi. Greppteknologin innebär att du har en semiovalt grepp överst som sedan mynnar ut i en vanlig konisk form. Oval Fusion är utrustad med sniperbladet. Sniperbladet har två ribbor som lutar emot varandra, vilket bildar en ränna för bollen som gör att du får fantastisk bollkontroll. Det gör också att du får en väldig precision i dina dragskott. Salming Oval Fusion är för dig som vill ha en oval klubba och prioritera bollkontrollen. Salming Oval Fusion.